Jag kommer till att köpa en bil och koppla släpvagn till den, och sedan så ska jag rädda över i vopen på väg, vad heter polisen, Rikspolisstyrelsen. Jaha. Och sen så ska jag lägga in en maskin och lyfta upp den så högt den kan i luften och börja tippa ner på vägen, så får den städa bort det själv. Men du är kvar vid 45 då? Ja då, det är jag.